Juice, då är det dags igen. Det är, klockan är ju typ sådär en 06.40. Jag brukar inte vara uppe så här tidigt alla månader, men just den här morgonen är lite speciell, för jag har alltså haft mellan 30, alltså gissningsvis någonstans mellan 30 och 35 grader varmt i lägenheten hela natten, så att trots att det finns fläktar och sånt, så ja, hjälper det uppenbarligen inte, därför att det inte blåser någonting. Som ni hör, alltså den här stackars fläkten som står här i hallen, den får jobba ihjäl sig. Nåväl, här sitter jag med en kopp, en shaker och ett stort glas. Varför gör jag det? Jo, därför att nu är det dags för en det brukar kallas för en hälsosam frukost. Och normalt sett skulle jag haft något mer också. Men det är så här att ibland så kan man vilja liksom ha i sig någonting snabbt, och man vill inte liksom man vill inte hålla på allt för länge i köket på morgonen, och man är trött och man kanske liksom inte känner sig så där jättepigg på att stå och laga massa mat och liksom få fram allting. Man kanske vill ha i sig något snabbt, men ändå liksom vill ha näring och lite kalorier och lite och framförallt protein, som är väldigt viktigt. Och det här klippet är inte sponsrat på något sätt av Herbalife. Jag använder faktiskt deras produkter i min vardag, så att det här är liksom vad jag kör till frukost ibland när jag har bråttom. Först ut är det här glaset. Det här glaset innehåller ett aloe vera-extrakt med smak av mango. Och det här gör jag för att liksom få igång vätska och få vätska i mig. För vätska är väldigt viktigt, speciellt nu när det är så här varmt. Så vi kör, och hej! Gött! Den här shaken då? Fan, nu har den börjat tjockna redan. Det här är alltså en F1 shake. Och det här innehåller alltså 18 gram protein per portion. Jag vet inte vad man riktigt räknar som portion, om man räknar en skopa som en portion eller hur det där är. Men eftersom jag har 1,5 så har jag ungefär kanske 18, ja, i alla fall 27 gram protein här i. Jag behöver nog fylla på med mer mjölk i den här. Så det ska jag göra. Sådär. Så, nu är det dags för mig alltså att svepa denna F1 shake med 27 gram protein. Det blir nyttigt och gott. Då kör vi. Åh, hej. Redan här börjar man få lite mättnadskänsla. Och som avslutning så har jag en örtdryck.
Passar perfekt om man inte känner för att vänta på en långsam kaffebryggare på morgon, eller om man helt enkelt bara vill liksom få i sig något snabbt och gott. Fast den kan jag inte svepa, så för den är lite för varm för det. Så, det var ungefär vad en standardfrukost hos mig ser ut. Kommentarer och varför inte prenumerera. Så får vi se. Juice blir det däremot imorgon. Så det får ni vänta på. Ha en bra dag. Slurp!